passar inte mig. Jag vill göra mål. Klinisk i mina avslut är helt sjukt. Vanlig dag hemma i soffan. Du har ingen press. Nej. Det är jag som har all press på mig nu. Jag spelar minst 3 matcher om dagen. Du skrämmer mig lite. Ja, lite. Men jag tror vi tar det ändå. Också. Ja, det blir bra för mig. Jag kommer nog tackla en hel del då. Alex och vi spelar ganska mycket, så vi hoppas han höjer oss. Vi är defensivt lagda idag, eller vi är offensiva. Det återstår att se. Vi måste komma in i matchen. Första 10 blir viktiga. Kanske börjar vi med 5-back, kanske en 3-back. Jag tror Alex gillar det. Inga regler. Kanske mindre bra för mig. Ofta jag kommer här, kanten. Oh! Klippa han. Bravo. Spring! Vamos! Det är inte bra början. Så är Koffe. Nu kan du missa. Kör! Ut, ut! Det är inte sant. Det är ju låt den bara vara, låt den bara vara. Fan, det går inte bra det. Alltså, vilken passning, bro. Det är bara dunka in. Ah! Du missar där. Inlägg. Nej, in inte. Oh! Nej! Bra! Han var bra. En till, eller? Nej, hans. Amen. Men det är ju att du får göra vad du vill. Snabba passar. Domaren. Jag kommer här också. Här! Nej! Varför passar du inte mig? Varför passar du inte mig? Jag vill göra mål. Plack! Nej! Jag mål! Ja! Yes! Såja! Rematch. Hade vi kört längre hade vi nog tagit det. En tredje halvlek. Första bomb! Första alltid ledig brorsan. Nu åker då. Vem ryker nu då? Blir han utbytt eller bara kommer någon att hämta honom? Eller vad gör man? Nej! Han är fallerad. Det är helt sjukt. Jag visste inte att jag var så här bra på fotboll. Vad händer när vi inte har någon spelare kvar då? Nej! Offside! Offside, ja. Passa då. Jag kan inte. Mitt finger var för långt bort från den här jävla. Nu gör du mål. Nej, gör det. Han hinner inte. Han hinner inte. Sorry. Så passar du inte. Du får den direkt. Är det offside? Ja! Målgest då. Gör någon målgest. Varför gör den ner? Tryck på den. Här tillbaks. Oh, fan, jag trodde det var... Nej, han kan inte få den där. Oj. Det är förlängning eller? Det är det här vi har tränat för. Du har gjort båda målen. Jag har gjort alla mål. Jo då. Nej, det är inte skim. Hopp. Bra lirat, boys. Så fort vi varit 8-8 så gjorde vi mål direkt. Fan, jag trodde vi skulle komma igen. Jag trodde jag hade dig bakom mig. Vi fick upp hoppet, men det dog ganska fort igen. Det är Claes som gör det bra. Jag är mer spindeln som passar. Lite Modric.